Hej, jag heter Gustav Josefsson Tada och det här är den sista delen i den här decembermånadens utforskande av nätverksorganisationer. Jag har pratat i ett bloggvideoinlägg för ett par veckor sedan om hur vi faktiskt är nätverksorganisationer. Det är något som redan har hänt och det betyder att vi inte riktigt kan diktera hur våra organisationer ska se ut, utan snarare behöver vi lära oss att beskriva dem och uppdatera dem och se dem som någonting som alltid är i förändring. Steg två var att jag skrev ett blogginlägg förra veckan här om transparens som standard, om hur vi kan skrota e-mail och faktiskt använda nya digitala verktyg för att lägga ut all vår kommunikation i öppna forum, i öppna kanaler, så att vem som helst kan delta i vilken konversation som helst, vilket möjliggör för initiativtagande, vilket inkluderar medarbetare och som ökar beslutsfattandet. Och det är det som dagens avsnitt handlar om, beslutsfattande. Hur kan vi göra för att vem som helst ska kunna fatta beslut om vad som helst? Så varför måste vi hitta nya sätt att prata om beslutsfattande? Jo, det första är att vi har redan förändrat sättet som vi fattar beslut. Det är inte längre chefen som får mandat av chefen som får mandat av chefen som får mandat av chefen som har fått det från aktieägarna. Utan vi vet idag att i de organisationerna som vi jobbar i så fattas beslut genom förankringsprocesser. Genom att alla ska vara delaktiga, alla ska kännas att de får vara med. Det finns en mängd av informella hierarkier och informella strukturer som vi måste följa för att kunna fatta beslut. Så att det är inte längre det som vi gör på pappret, och därför kanske vi behöver synliggöra hur vi ska prata om beslut. Det andra är att allt eftersom vi pratar om värderingar, att vi ska göra det som vi tycker är viktigt, ja, då måste vi börja prata om beslut, för värderingar kommer till liv när du får omsätta dem i beslut. En organisation där medarbetare inte får vara med och fatta beslut är en organisation utan värderingar. Och den tredje är såklart att vi måste öka takten i hur vi tar beslut på grund av den föränderliga världen vi lever i. Och då kan vi inte ha för omständiga och krångliga processer. Framförallt kan de inte vara för hemliga eller otydliga. Så vad behövs göras för att fler medarbetare ska kunna fatta fler beslut om det som de vill och behöver fatta beslut om? Jo, det första är att börja prata om det. Alltså, vi behöver tydliggöra hur ser beslutsfattande ut i den här organisationen. Att på regelbunden basis träffas och prata om hur auktoritet fungerar och hur beslutsfattande fungerar i den här organisationen. Och när man väl har gjort det, om man kanske gör det någon gång om året, något par gånger om året, någon liten workshop, då kanske vi skriver ner det också. Vi skriver ner vad är våra principer för hur beslut ska fattas. Hur behöver man söka råd? Hur behöver man informera? Vad behöver man ta hänsyn till när vi fattar beslut här? Inte bara det, vi behöver en process för att ändra vår beslutsfattande process. Det låter jävligt meta, men det där har vi redan. Alltså, i en hierarkisk organisation så kan min chef fatta beslut om att ändra vilka mandat jag har att fatta beslut. Så hur kan jag påverka min möjlighet att ta beslut? Hur kan jag påverka processerna i hur vi tar beslut? Så att vi inte, som det ofta handlar om, en ledningsgrupp ska ta in en extern konsult som ska genomlysa företaget och säga så här ska vi fatta beslut numera. Så här ska vår organisation se ut numera. Utan gör det någonting dynamiskt och någonting där jag kan ta initiativ för att förändra de processer som styr mig. En grundsten i ett sådant här sätt att tänka är en advice process, eller en rådgörande process. Alltså, det är idén om att vem som helst ska kunna fatta vilket beslut som helst, bara de söker rätt råd. Eller, först och främst så måste jag ha ett initiativ, jag måste vilja någonting. Och jag måste vara villig att ta beslutet, och jag måste vara villig att ta ansvar för att ha tagit det här beslutet.
om jag vill ju göra detta, då kan jag söka råd från de som är experter inom området. Det kan vara internt, det kan vara externt. Sen behöver jag söka råd från de som påverkas av beslutet, alla stakeholders. Och när jag väl sökt råd, då är det mitt beslut att ta. Alltså, vi skriver på papper i en konstitution att så länge jag ser till att göra mig själv den mest informerade medarbetaren om just det här ämnet i den här organisationen, då är det jag som har mandatet att ta beslutet. Man kan säga att det läggs in en due diligence-process. Så här går det till för att du ska förtjäna att få ta det här beslutet. Den här processen behöver du gå igenom. Och en advice process, ni kan googla advice process, finns massa varianter och teorier om hur man använder det här. Men detta kan vi använda för att också fatta beslut om hur vi ska fatta beslut. Så det här kanske är en grundsten. Men sen säger någon på IT-avdelningen att jag vill initiera en sån här advice process. Jag vill ta ett beslut om hur vi ska ta beslut kring vilka plattformar vi använder. Så att det inte längre ska vara lika fritt. Och då kan den personen söka råd kring de som är experter på just infrastruktur och vilka system vi använder. Och de medarbetare som kommer påverkas. Och därför ta ett beslut som ligger till grund för hur ska vi fatta beslut här. Vilket betyder att varje medarbetare kanske inte längre har samma möjlighet att fatta beslut. Såvida de inte tar ett steg upp. Och då reviderar hela beslutsfattandeprocessen. Så man kan använda en beslutsfattandeprocess för att dynamiskt skapa nya sätt att fatta beslut. Ett annat sånt beslut man skulle kunna fatta är att säga, ja, men ska du ta ett beslut om ett visst ämne, då måste du söka dig till rätt kanal på vår chattplattform. Om det är Slack eller om vi använder Lumio eller Microsoft Teams. Det här är lite vad mitt förra avsnitt, mitt förra blogginlägg handlade om. För att jag ska få fatta ett beslut om en viss kundprojekt, då måste jag ha hört mig för i det kundprojektets chattkanal. Så vi förlägger beslutsfattande till vissa kommunikationskanaler. Så vi vet att så länge jag är uppdaterad i den här kanalen, då är jag medveten om vilka beslut som är i process att fattas och vilka beslut som har fattats. Så att vi lägger till i den här beslutsfattande processen ett sätt att, vad använder vi för digitala verktyg för att faktiskt informera oss när vi fattar beslutet och att informera om att vi har fattat beslutet. Så därför knyter vi mandat till våra kommunikationsverktyg. För att göra det här lite mer konkret så skulle jag säga att när du ser ett beslut på horisonten så finns det egentligen bara fem olika scenarion. Antingen så är det ditt beslut, det är bara att ta det. Vissa beslut är bara dina och det är du som ska ta det. Gör det. Två, det här är ett beslut som jag behöver söka råd om. Alltså, jag kan initiera en advice process. Jag söker råd från experter. Jag söker råd i en viss kanal på Microsoft Teams eller vad det är jag gör. Men jag behöver söka råd av de som kan det här, de som är experter, innan jag tar beslutet. Det är en annan typ av beslutsfattande. Tre, det här behövs fattas tillsammans. För att det behövs skapas en känsla av att vi har ett gemensamt ägandeskap av det här beslutet. Så jag behöver samla gruppen som ska fatta det här beslutet och tydliggöra för dem hur de ska kunna fatta det här. Kommer vi göra genom konsensus? Kommer vi rösta? Hur går det till när vi sätter oss och skapar den här känslan av att vi har fattat beslutet tillsammans? Så tredje, tillsammans. Fjärde. Det är inte jag som ska fatta det här beslutet, utan jag ska bara ge råd. Och när jag ger råd så ska jag också släppa min attachment, min koppling till utkomsten av den här beslutsprocessen. Utan bara ifrån sidan ge de bästa råden jag kan ge och sedan lita på att någon kommer sätta sig in i det här bättre än vad jag kan. Det är ditt beslut att ta. Jag kommer ge dig råd och räkna med att är de inte bra så ska du inte lyssna på mina råd. Och det femte. Informera mig. Alltså,
Jag har inget med det här beslutet att göra. Jag tänker inte ge dig några råd. Det är schysst om du berättar för mig efteråt vad du har tagit för beslut. I svenska organisationer, väldigt förankringsbaserade organisationer, så har vi en tendens av att fråga råd om varandra. Inte för att vi söker kunskap eller någons expertis, utan för att vi vill få bekräftelse. Vi vill säkerställa att vi inte förargar någon. Att alla är med. Och för att uppmuntra det egna beslutsfattandet. Så när någon kommer till dig och söker råd, så är det viktigt att kunna se skillnaden på: är det här ett rådsökande eller är det här bekräftelsesökande? Och om det är ett råd, ge kunskap, ge information. Säg, ja men jag tycker att det här är nog ett bra alternativ. Men väldigt många gånger så handlar det om bekräftelse. Och vi behöver bekräftelse. Det är ju okej att man ber varandra om bekräftelse. Men när du ser det, vakta dig. Passa dig för att säga, ja men gör så här. Utan istället säg: jag litar på att du kan ta det här beslutet. Jättebra tänkt. Jag tror att du klarar det här. Istället för att säga, det är så lätt, för folk kommer framförallt till chefen. Så kommer man och säger så här: ja men ska jag göra det här eller det? Ja men det är det här. För att det är uppenbart vilket som är det rätta beslutet. Men varje gång du säger ja det är det här, så säger du ja du ska komma till mig och få godkänt igen. Och att kunna uppmärksamma att du vill ha min bekräftelse, du vill ha min uppmärksamhet, och kunna vända det och säga: jag litar på dig, ta det här beslutet, låt mig bara veta vad du har beslutat. Ska jag göra ett litet kort, kvickt blogginlägg om hur vi ska totalt revidera beslutsfattande organisationer? Jag vet inte. Jag hoppas att det här har gett en liten cocktailversion av hur man kan tänka om vad gäller beslutsfattande. Det räcker inte med nya sätt att tänka på roller. Det räcker inte med nya transparenta system för att kommunicera. Och det räcker inte bara med beslutsfattande. En grundpelare för att allt det här ska funka är: vi behöver ha iterativa processer. Ni behöver jobba med Scrum eller Lean eller Agile eller vad det nu man har i biblioteket. Att göra saker och att reflektera över vad man gör medans man gör det, så att man kan göra om det. För att fler ska kunna ta beslut om vad som helst, så behöver vi ha en fungerande reflektionsprocess så att vi hela tiden lär oss. Vi behöver också fungerande processer för våra relationer. Hur vårdar vi våra relationer och hur vårdar vi vårt förtroende för varandra? För om vi inte har det mänskliga förtroendet för varandra, så kommer det bli svårt att låta fler få vara med och ta beslut lite som de vill. I sin yttersta form så betyder det att vi behöver en konfliktlösningsprocess. Jag hävdar att alla organisationer borde ha en nedskriven, konstituerad konfliktlösningsprocess. Om du tar ett beslut som jag inte tycker om, hur går det till för att jag ska invända mot detta? Och slutligen, vi måste jobba utifrån gemensamma värderingar, gemensamt syfte, och ha en ständigt pågående konversation om vad som är viktigt för mig och vad som är viktigt för oss. För om vi inte skapar känslan av gemenskap och att vi ska åt samma håll, så blir det också väldigt svårt att skapa transparenta organisationer där fler får vara med och ta initiativ och ta beslut. Det här var allt för den här vändan. Det här nedslaget under december 2019 kring nätverksorganisationer. Och vi kommer försöka summera det här genom en livesändning på Facebook på torsdag den 19 klockan 20.00. Där ni kan ställa uppföljande frågor på allt jag har babblat om i det här klippet. Eller vad jag har skrivit i tidigare eller gjort i tidigare videoinlägg. Så kom med era frågor. Hur ser framtidens organisationer ut? Har ni några erfarenheter? Har ni några åsikter?
så ska jag försöka utveckla, dyka vidare in i det här ämnet i en liten intim livesändning på torsdag. Vi ses då!